Vi ska gå över till någonting helt annat. Därför sedan 2001 så har journalisten Dawit Isaak suttit fängslad i Eritrea utan vare sig åtalspunkt eller rättegång. Idag fyller han 50 år. Vi tar och tittar på den här filmen. Dawit Isaak stod inför ett val. Han kunde valt ett annat jobb, ett annat yrke. Han kunde stanna till Sverige. Men kärleken till Eritrea, till journalistiken och till sina medmänniskor fick honom att återvända och att skriva. Det beslutet förde honom till isoleringscellen. Hans enda brott är mod. Jag tror att Dawit håller ihop. För fråntagen sin fysiska frihet, sina kläder, kan man ändå behålla det mest värdefulla, det ingen kan ta ifrån en. Rätten att bestämma sig för vem man vill vara. Dawit är journalist och varje dag i cellen är ännu en dag på jobbet. Den stora skräcken för Dawit tror jag är att bli bortglömd. Uppmärksamheten är viktigare än bröd och vatten. Den håller honom vid liv. Ord förde honom till fängelset och ord kommer också att göra honom fri. Mm. Starka ord. Vi säger god morgon till Martin Kibbe, journalist, och Betlehem Isaak, dotter till Dawit. God morgon. Tack så mycket. God morgon. Det var en väldigt stark film, Martin. Vad vill du att den ska berätta? Vi vill förmedla ett budskap om hur viktigt det är med solidaritet och medmänsklighet. Att den största skräcken som samhällsfånge, som inlåst journalist för att ha gjort sitt jobb, är att bli bortglömd. Men så länge det finns människor där ute som kämpar, som skriver, som twittrar, som engagerar sig för ens öde, så får den att gå med högburet huvud i cellen och känna att om jag sitter för en bra sak, lidandet har en mening. Att det någonstans är... Det är viktigare än bröd och vatten och mediciner. Det är viktigare än allt. Den där känslan av att jag är inte bortglömd. Människor engagerar sig för mig. Så det man vill är att förmedla en känsla av hur viktigt det är att vi idag på Dawit Isaaks 50-årsdag kommer ihåg honom, firar honom, uppmärksammar honom. Mm. Tror du att din pappa är medveten om den stöttning han får? Hur många det är som stöttar honom? Vet och vet. Nej, jag vet inte riktigt, men... Jag tror ändå att man kan känna vissa saker som människa. Mm. Hur länge sedan var det du pratade med din pappa? Senast var 2005. I november, där han blev släppt i 2 dagar. Hur är sånt? Alltså, det går nog inte att beskriva med ord. Jag tror man måste vara med om det för att liksom kunna beskriva. Alltså, det är hemskt. Mm. Och få leva med den här känslan. Men nu har det ju blivit en stor del av mig. Så jag vet inte hur det är att leva utan den heller. Mm. Du var 7 år när allting hände. Mm. Vad minns du från den tiden? Alltså, jag hade en bra barndom. Han var mycket och reste och så. Men jag hade ett bra liv. Det var som 7-åring. Man har alltid kul. Mm. Och hur tog en 7-åring att pappa försvann? Alltså, jag fattade ju inte då, men efter ett tag så börjar man ju förstå. När det hade gått 1 år så börjar man ju se allvaret i det lite. Och det var lite skrämmande då, men ju äldre man blir, desto mer skrämmande blir det. Mm. Mm. Martin, du kan ju på många sätt sätta dig in i Dawits situation, kan jag tänka mig i alla fall. Du satt ju själv fängslad. Ja, men 400 dagar mot 4000 dagar, det är ändå en väldig skillnad. Men jag tror att man som journalist har verktyg som gör att man kan liksom inom sig själv hitta en kraft och fixa 13 år. Alltså, vi ska inte glömma att på samma sätt som vi liksom ska minnas de här 13 åren, så ska vi inte glömma att Dawit Isaak stod inför ett val och faktiskt valde att medveten om risken att återvända till Eritrea för att skriva. Alltså, att verkligen kärleken till journalistiken och till sina barn och till sina medmänniskor fick honom att känna att det här är viktigt, det här vill jag berätta om, det här vill jag rapportera om. Och det beslutet förde honom till cellen. Och det gör ju att det arbetet har ju fortsatt. Jag tror att han vaknade i morse och gestaltade sina medfångar, kanske fåglar han hör, kanske den blå skärva som vi ute i friheten kallar himmel. Alltså, att han fortsätter jobba, och den identiteten tror jag man kan gå in i. Och
Och vad vi på utsidan kan göra är just att hålla uppe opinionstrycket. Och inte bara för honom, jag tänker också för Betlehem och hans bröder och barn. Att även om du växer upp utan David så ska inte du växa upp utan en tro på medmänsklighet, på solidaritet, på den kraft som finns i Sverige att engagera sig för andra människors öden. Att därför är en sån här dag viktigt. Jag tror den bästa 50-årspresent vi kan ge honom är att uppmärksamma honom idag på olika sätt i alla våra olika kanaler. Mm. Den kampen han förde alltså mot det fria ordet och mot demokrati, vad har du för syn på den? Alltså jag ser ju upp till det såklart. Det är fint och jag är stolt att ha dotter till en sån stor människa med mycket passion. Mm. Och hjärta för det han gjorde. Jag är jättestolt. Jag kunde inte fått en bättre pappa. Vad fint att du säger så. I all den här som jag inte ens kan börja sätta mig in i hur man känner sig att bli ryckt från sin pappa. Hur mycket märker du av allt det stöd som finns? Hur mycket kommer det till dig? Jag ser det hela tiden och jag hör det. Och det är fantastiskt att så många människor har valt att engagera sig. Mm. Liksom, och det är de som är hans andetag. Och jag kallar dem för mitt ljus. För det är så här. Jag ser så mycket kärlek och respekt och att man liksom, om han gjorde det här så folk som aldrig träffat honom engagerar sig hela tiden och det är, jag är otroligt tacksam för det. Mm. Du var inne på att det var ordet som fick honom fängslad och det är ordet som ska få honom fri också. Är det så eller vad tror du kan leda till att han blir fri? Är det diplomati eller vad är det som ska till? Jag tror att alla har en roll att spela i det. Alltså, politikerna gör sitt jobb, diplomaterna gör sitt. Vi journalister, vårt jobb är att skriva. Men kanske att det nu efter 13 år finns ett starkt kort som man verkligen bör spela. Och det kanske är just det medmänskliga. Mm. Det kanske är just att nå fram till regimen och visa att det här är en människa. Och hans familj har lidit mer än någon levande ska behöva lida. Och att ett frisläppande av David skulle vara ett första steg mot liksom en verklig respekt för Eritrea som nation. Att det kanske är just familjen som är nyckeln, tror jag, efter alla dessa år. När alla hårda ord, sanktioner och allting annat har prövats så tror jag det kan vara en nyckelroll för att nå fram. Mm. Den här filmen som vi såg inledningsvis, då, det är ju en del i ett större sammanhang. Vad kan du berätta om den här kampanjen? Ja, det började som med den här cellen Sitt med David som togs fram. Där olika människor har suttit 15 minuter och sen känt sig in och just försökt hitta den här minsta gemensamma nämnaren som människa. Och efter det så har det lett till ett väldigt engagemang hos de som har suttit i den här cellen. Och det har lett till musikvideos, artister har engagerat sig och det har spridit sig som ringar på vattnet med en mängd olika aktörer. Så att jag tror att det här liksom är det är inget 100-meterslopp och det vet Betlehem mer än någon annan. Alltså det handlar om uthållighet, om tålamod, om att liksom aldrig ge upp hoppet, att fortsätta kämpa, sätta en fot framför den andra och tänka att varje dag är en dag närmare hans frihet, att orka långsiktigt. Tusen tack. Ni kom hit. Vi hoppas att Nyhetsmorgon också hjälper till på något vis att belysa det här ämnet. Och så får vi väl i alla fall avslutningsvis då säga grattis på födelsedagen. Mm. Till David, eller hur? Även om man inte hör oss. Nej.